Hallå allihopa och välkomna tillbaka till New Super Luigi U på kanalen Mustache. Det är jag som är Danne och idag ska vi fortsätta omkring här i Soda Jungle och vi ska in i spökiga området här. Och det här första gången som jag blir på en helt egen liten väg åt pipsvängarna. Men det ska vi inte göra nu utan vi ska gå vidare. Som sagt, jag ska ta de här hemliga banorna efter jag klarar med mainstorien, tänkte jag. Jag vet inte varför jag valde det, jag bara valde att göra så. Boo's favorite hunt. Ska det vara stort spöke som går efter oss eller? Läskigt. Mario, är du med mig? Mario är med mig. Det är bra. All right, det här blir spännande. Åh nej. Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Jag är inte ens nervös. Jag är lite nervös. Där uppe! Hur ska jag komma dit upp? Hur tusan kommer jag dit? Ja, man. Så, det är så jag är. Nej! Yay! Vågade inte, jag blev feg! Så feg jag blev! Nej! Okej. Åh nej! Jag är lite våglig helt plötsligt. Vad hände? Nej! Nej, ja. Jesus. Jag tog 2 sekunder i alla fall. Det är bra. Då är frågan, jag såg en dörr där. Då är frågan om det är den hemliga dörren. Eller om det är den riktiga dörren. Men jag vet att det är svårt. Oh my god. Okej, det är lugnt. Kan jag få en ton? Ja, men man tackar och bakar. Tackar och bakar. Hopp. Okej. Hoppidoo. Nej, jag kommer förlora. Jag klarar det. Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Jag är inte så rädd. Jag är lite rädd. Här är en dörr. Nej! Okej, det är en dörr. Jag går in här. Jag vet, vi kan säkert gå åt sidan där och vi kan flyga över, vilket vi förmodligen kan göra. Men jag kollar. Det här är den riktiga vägen. Men då innebär det att... Det är ju myntet där borta någonstans. Tusan! Ja, men då måste jag flyga vidare där. Det är så säker på att man måste gå vidare åt det hållet med flygkraften. Så det får vi bara fixa helt enkelt, det är inga problem. Vilken kort bana det blev, och det blev som en liten snabbbana bara. Skumt. Ja, men det var det ju. Det är bara att köra. Det är våran grej nu. Vi har inga bekymmer här inte. Okej, all right. Okej. Då kan vi bara chilla. Grejen med många Mario-spel, det är att det går inte bättre bara för att man chillar. Det har jag märkt. Wow. Just det. Tackar. Alright. Okej. Okay. Alright. Ser ingenting. Det är bra. Nej! Jag vägrar. Vi kör ändå. Jag vägrar. Vi kör ändå. Nej! Där borta var det i alla fall. Nu har det verifierat. så risky business. Nej, jag kände dog det. Jag bara, nej. Jag måste försöka då. De här mynten gör det ju mycket roligare. Hoppas man har det att det finns en sån grej i Mario Maker 2 när det kommer. En möjlighet att ha som en sån här app. Ja, men det skulle kunna göra så man kan leta efter sån här mynt som en special grej på banan. Det skulle vara kul ifall han la in det. Hoppas de gör det. Chilla. Det här jag dör. Nej. Ja, de är stora cirklar. Det är det som är grejen. Okej. Jag har inget bråttom. Det är lugnt. Nej! Jag har lite bråttom. Det är lite lugnt. Okej. Okay. Gå upp. Det är en bild på mig! Hallå där! Det är min bild!
Nu kommer vi säkert till specialvägen, tror jag. Japp, men jag ska inte gå den vägen. Jag ska bara öppna upp den. Hopp. Yeah, boy! Wee! Ah. Specialbanan. Didit. Finish. Yes, we did it. Awesome sauce. Har vi den? Den där för tydligt vart den är. Man vet ju bara vilken bana den där var ju. Jo, men det är där. Var finns en specialbana i den här världen? Vem vet? Yeah. Awesome. Men det ska vi inte nu. Vi går hit då. Vi går hit och så går vi till den här banan. Painted Pipeworks. Soda Jungle 4. Åh, den här fina banan. Jag kommer ihåg den bakgrunden var så himla häftig. Det var någon annan banan som också var så. Men den här var riktigt nice. Ohoho. Hör du det? Nej. Nej. Nej, vet du vad? Jag går ner i det här röret. Nej, det gick inte. Det är det här röret. Nej. Risky business. Risky Danne. Oh. Kolla där uppe. Nej. Åh, oh, gud. Åh, oh, Jesus, säger bara. Förlåt det där plötsligt. Skräm mig. Nej, det var där. Kolla. Jag vågar inte. Nästa. Nej. Oh, man måste hoppa längre. Oh, tusan, det var inte jättelätt hela vägen ju. Det är alltid sån där grej när man ska hoppa mot en väg och så blir man lite feg. Då tycker man inte håller tillbaka och sen så förlorar man all momentum och så får man ner. Ja, kan ni relatera? Bra. Det andra myntet. Nej. Hopp, andra vägen. Ja, men då så. Och hopp. Det är fantastiskt. Det är så fantastiskt mycket panik jag får! Nej! Okej, ja men då så. Det är lugnt. Okej, vänta så jag kan förbi. Nej, det var slutet här! Nej, så såg jag ett rör ovanför också. Det tänker jag så att kanske en hemlig väg där uppe. För jag förmodar det var någon annan värld i den här i originalspelet som var så här helt galen. Galet fel väg verkligen. Jag vet inte, vi får se. Ja, det var den. Tusan! Var det där röda röret i slutet eller? Jag måste kolla. Vi kom upp, det var ju ganska högt upp ju. Mario, vart är du när jag behöver dig? Okej, för jag tror man ska upp i det där röret. Och då tror man kan gå upp det när det kommer tillbaka. Okej. Ej, uppmärksamma Danne framme. Åh, kolla vad coolt! Måla Luigi framme. Åh, snyggt. Åh, så snyggt. Yay, vi gjorde det Mario. Vi behöver inte din hjälp, trots allt. Luigi, did it. Super Luigi, så chef. Så boss. Jag gjorde bara det där bara för att hitta den riktiga vägen. Bara för att ta den där klapp. Men jag ska ändå gå den andra. Yeah! Secret road, take me home. All right, men det här vattenbanan förut. Oh, deep sea, stone ice. Uff, ja, men det är lugnt. Vi ger inte upp, vi kör bara. Eller ger inte upp, vi kör. Utan att tänka oss för. Ner. Nej, vet du vad, jag ska upp på den där, jag vägrar. Oh my god. Höpp. På den här. Missing some. Nej. Wait. Åh, på riktigt. Chanté. Nej, men kolla! Var det från början? Jag såg det bara, jag tänkte att det där såg väldigt suspekt ut. Men jag skulle... Nu måste jag gå igenom banan, den fake-banan bara för att hitta alla mynten. Jag trodde det här skulle vara så här, bara, här hittar du ett mynt, men det gjorde vi inte. Det här måste vara den riktiga vägen då. Ja, det var det. Vad roligt. Då hittar vi fake-vägen. Det gick bra. Vilken grej. Blank.
Man ser suspekten, hur suspekten ser ut. Bara där väggen såg det annorlunda ut. Så ja. Diddly-diddly-diddly-diddly-diddly. Oh. Ursäkta mig, men jag ska in här. Ja. Oh. Åh, den är olika snabb. Och det var det som var det farliga. Jag tänkte, varför är det där? Nej, ursäkta mig. Ursäkta mig. Au. Oh. Det är lugnt. Nej. Jag blev rädd. Ah, just det. Oh, nej. Nej. Åh, oh, gud. Varför är det så? Oh. Ah, extra liv, det blir jag inte om. Det är lugnt. Bara ett mynt tidigare så här mot. Det tycker jag är lite konstigt. Där till. Okej, okay, det var värt det. Så värt det. Nej. Två av tre. Nej, är det slutet nu? Vänta. Man kan komma in hit på något sätt. Åh, det är ett rör där i slutet någonstans. För det där röret, då kan man komma ut där då. Ja. Så jag kollar på väggen så här, så såg jag bara dutt till lite igen. Man måste upptäcksfärda lite igen. Upptäcksfärda. Man måste utforska lite igen. Man hittar så här små hål och så tänker man bara, men där kan det vara. Sån är jag i alla fall. Boink. Ja, men du måste in igen. Jag vet att det är där inne någonstans. Det är inga problem. Den har bara gömt sig. Där i slutet måste det vara då. Att det är ett rör någonstans. Och inte ett rör där på andra sidan där, men det tror jag inte. Det känns konstigt som att det ska vara en hemlig gång till en hemlig gång, liksom. Skulle kunna vara en grej i för sig. Hej! Skjut iväg dig! Åh, fick jag inte blomman. Hopp. All right. Är lugn, kompisar? Risky business! Ja, ovanför här kan det vara. Kolla nu. Nähä. På riktigt! Chansning! Gav resultat! Kan jag skjuta? Nej. Jag har en sån, okej. Nu går det bra för Danne, säger jag. Hatta och kolla nu. Aj, så bra. Det kan gå ibland. Wow! Oh yeah! Got all them coins, boy! Det gick framåt. Det är bra. Jag var glad att hitta dem där. För det känns lite mystiska ändå. Så de skulle kunna vara svåra att hitta, men... Vi gjorde det. Vi gjorde det ändå. Bloink! Yay! All right. Hallå, spökis! Vart far ni? All right, så vi kan gå den här vägen utan att göra illa oss. Here we go! Jag behöver ett extra liv faktiskt. Det är inte extra liv, men krafter. Ja, okej, extra liv då. Okej, jag ska se om jag kan hitta tvåan. Där är den. Okej. Jag gör så här. Bonk. Nej, det ska vi inte ha. Det ska vara. Och så tror jag att det är du. Nej, den tror jag det är. Kom hit! Så! Gud, rätt. Ja. De rörde omkring så mycket. Fick i alla fall fick i alla fall tre extra liv. Not that we needed it. Det går ändå ganska bra. Jag tycker jag är stolt över oss. Eller hur, Mario? Det är bra. Mario är med oss. Blink! Japp. Yeah! Tog alla grejer hittills. Det känns jättebra. Vi går den andra först. Jag tror jag känner mig på den här. Jag känner som att det här är en bra för mig. Jag har glömt bort det för jag är... Nej, men visst, vi går in helt utan. Sumo Bro Bridge! Åh, nej. Det är sådana som skakar marken. De är svåra. Japp. Nej, det är såna. Åh, nej. Hur ska jag hoppa dit upp? Jag glömde bort att han halkar så mycket. Döm mig inte. Det blev jättesvårt. Han har halkat åt sidan på dig. Just det. Vet du vad? Vi hade en sån här. Bang. Den tar vi.
För då kan vi nämligen ta oss upp där emellan. Jag vet inte om man kommer upp till dem annars i och för sig. Man måste ju ha ett höghopp där, eller? Gör så här. Åh, oh, far den där. Så, fantastiskt. Va? Okej. Okay. Okej, okay, gör inte din grej. Okej. Okay. Va? All right. Åh, oh, nej. Okej, okay, vi gör så här. Yeah! Alltså, allt blir bra med den här. Allt blir bra med den här kraften. Flygekår i kraften. Kan man inte klaga över. Oh, nej. Okej, okay, men excellerar inte. Inte fjuskan. Jaha. Nu tänkte du. Det blev så sjukt lätt med det där. Kolla! Vi bara flög igenom allting ju. Fantastiskt. Fantastico. Det var ändå en skön bana. När man tog på rätt kraft och bara... Det är svårt att ta alla de här mynten om man inte har haft flygkraften. I och för sig. Fix it. Yeah. Snap. Går vi hit in. Då har vi The Wiggler Floodlands. Där ska hoppa på Wigglers. Här hade vi jätteproblem när jag hittade mynt när jag gjorde en stream på Mario. Versionen ska jag hitta. Okej. Okay. Nej! What? Okej. Okay. Skämtar du med mig, Aprilo? Nej. Kom igen. Nej! Jag fattar. Nej! Okej, vänta. Jag vill göra quit! Jag måste ha myntet. Okej. Så vi måste upp till Koopa Troopa där. Ta den och hoppa över Wigglern. Och sen gå, okej, jag förstår. Det kommer bli svårt. Jag förstod inte att det ska komma lava eller soda soppa. Wee! Var jättehögt med den där verkligen. Kom igen. Okej, okay. Och så hoppar jag upp här. Nej, det går det inte. Måste vara upp på den första kanske. Är det så? Eller så måste man vara snabb på den andra och på sidan. Så tillbaka. Oh my god. Svårt. Jaja. Vi är inte upp i huvud taget här, vet du. Boink. Yay. Tackar. Och hopp. Oh my god. Okej. Nej! Jag tror jag ser det under. Jättesvårt. Jag vet inte vad. Alla de här försöker vara speedy. Man försöker vara snabb och springa förbi. Det är det som blir problemet. Annoying! Okej. Hopp. Yay! Awesome. Okej, bra. Det var svårt. Men jag sprang. Jag sprang som en tokig. Okej, bra. Och så ska vi upp här. Okej, vi måste upp på den. Okej, jag förstår. Okej. Nej! Varför var det en kant där? Hur ska jag veta det? Okej, där ska man bara hoppa upp på det. Jag tänkte att jag skulle vara effektiv och hitta ett kant igen. Det var jättesvårt. Okej. Okay. Då kör vi andra steget igen. Okej, jag börjar bli lite bättre med första i alla fall. Men det är ändå svårt. Men här, nu ska vi bara chilla här nu då. Okej. Okay. Tackar. På riktigt. Nu börjar jag bli trött. Så dåligt. Okej. Okay. Nej. Såja. Nej. Okej, okay, jag ska upp här. Yes, jag träffade direkt. Bra. Annars har man en till chans på den, tror jag. Den var ganska lätt, tror jag. Egentligen. Vi kör bara. Jag vill bara klara av den där banan. Jesus. Men det gick ju smidigt ändå. Helt okej.
Helt godkänt. Okej, vi hinner med. Vi hinner bossen här också, tror jag. Vi kör va. Vi kör va. Vad har vi att förlora? Lite tid, men det är okej. Iggy's Swinging Chains Castle. Oh, nej. Det lät jättesvårt. Swinging Chains är de värsta. Jag vet inte varför. De är inte random. De är som ordning. Åh, lava. Ibland, alltså, ni förstår inte vilken omställning det är att köra med Luigi istället för Mario. För att Luigi i den här versionen i alla fall är lite wobbly. Han är lite såhär bara... Oh my god. Jag kan inte alltid skylla på det. Jag ska ha vampy med det här laget, tycker jag. Men det har jag inte gjort. Oh, tackar. Okej, okay. Okej. Oh, all right. Okej, okay. Bra start. Bra start. Okej, vart tar vi? Där nere har vi den. What? Var det sista? Någonstans där mitt. Jag tyckte det var lite chill där ett tag. Tusans elände. Ja, men det är... Då har jag tagit dem där i alla fall. Någonstans i mitten. Vart då? Så korta banor, så det är som inget problem egentligen att titta igen så, men jag undrar vart, för jag såg ingen. Det skulle kunna vara där det var tre stycken block som får upp och ner. Men jag tänkte, där kan det ju vara, men jag tänkte det var lite för uppenbart, tyckte jag. Men vi får kika på den. Åh, just den här var rolig. Eller var den där? Jag kommer inte ihåg lavan. Just det. Han är sina bro som kommer ut där, ja. Bra. Pa. Nej. Åh, hej. Yeah. Got him. Det här var en av de svåraste nästan egentligen. På riktigt. Jag tror jag ska komma upp bara. Det här blir jättesvårt. Nej. Jag tror jag ska ta honom. Nej. Wobbly. Wobbly, wibbly, wobbly. Wibbly, wobbly. Nej. Jag trodde jag skulle ta honom. Nej. Yes, got him. Min tid, jag glömde bort tiden. Nej. Nej, jag kunde samma rör. Annoying. Alltså vilken Iggy. Inte okej. Jag fick en dryging. Ja. Vi tar han. Dryging ganska ner. Okej, ska utforska här lite igen då. Nope. Så det var inte här. Men vart? I den här? Kan man förstöra? Nope. Det här är ju det. Inte det här. Det här var ju det tredje myntet. Åh nej. Men det var ju tredje myntet. Men var ska den vara? Jag har faktiskt ingen aning vad det kan vara. Det blev jättesvårt då, för... Det var som, kan det vara uppe i någonstans på en vägg kanske? Väldigt svårt faktiskt. Men måste jag bara fokusera på att klara den här. Den här rackaren. Rackarns. Boink. Sen ska vi leta efter andra myntet sen. Det blir svårt. Vi har ingen som helst aning vart det skulle kunna vara faktiskt. Jag trodde han skulle skjuta på mig. Nej! Alltså på riktigt! Nej! Inte igen! Annoying! Jag missade när han ska hoppa ner. Så klantigt. Så kan man göra i alla fall. Du kan vara rädd. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt! Nej, det är inte lugnt. Jag var rädd.
Det är lugnt, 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 det är lugnt. Nej! Det är lugnt. Det är lugnt. Åh nej, nästan! Inte tid! Dubbeltrubbel. Okej. Ner. Nej! Jag trodde jag skulle ta av dem, jag var så säker! Du är galen, Iggy! Iggy, du är galen, Iggy! Kom hit! Nej! Det där var gratis, det där var gratis, han bara stannade där. Så snällt, Iggy. Tack så mycket, Iggy. Yeah, I'm the winner! Gud vad länge där. Det tog jättelång tid att klara det. Jag vet inte varför det blev så svårt att klara av där. Det tog säkert 5-6 gånger innan jag kom till bossen igen. Jag vet inte varför. Men gud, jag har ingen aning. Vart kan det vara? Det måste ju som vara i en pelare kanske. Om man har så här, om man har fullt liv. Kanske att man, om man är stor, så kan man vara där det är 3 stycken block. Kanske man bankar sönder marken under. Eller när det får upp och ner där, så skulle det kunna vara så att det är inuti en av de andra pelarna. Väldigt sneaky i såna fall, men vi kan kolla. Det är det enda jag kan tänka på egentligen. Vi får vara uppmärksamma. Jag tänker mig att det skulle kunna vara en grej liksom. Och sen ska vi definitivt se om det är någonting här nu också. All right. Det skulle kunna vara här i att man bara. Ingen där, okej. Ursäkta mig. Inte där uppe, nej, okej. Okay. Inget i pelaren. Nej. Det måste ju som vara i ungefär det här området, tycker jag ju. Det är frågan. Jag vet inte vad jag ska gå, jag är rädd. Mr. Lava. Lava. Gud, jag har ingen aning. Irriterande. Okej, så det måste vara på den här punkten. Men den här är det inte i. Det är det enda vi har som kommer fram till. Jag tror inte att han kommer upp här emellan. Jag kan pröva. Vänta. Nej, inte där uppe. Okej, här uppe kanske. Nej. Här uppe då? Nej. Men på den här pelaren då? Där är myntet, så här långt borde det inte gått. Men där... Vänta. Jag ser att jag står i en kant här nere. Så, på riktigt, så nära varandra. Not cool, man. Gud, ska jag klara av den bossen igen? Den är ju jättesvår. Ja, det här blir bättre i och för sig. Men då har jag i alla fall en chans. Men hörni, det där var ju bra. Då klarar vi av den i alla fall. Kan vi bocka av den? Gud, jag prövade överallt. Så kan det gå. Men hörni, vi gör så här. Jag klarar av den här bossen. Det kan jag bara göra off. Jag behöver inte göra den igen för er. Så att om jag failar eller inte, då kommer vi... Då, det löser sig. Det blir bra i alla fall. Tack för att ni tittade på den här episoden. Till nästa gång. Det är jag som är Dano. Hej då!